nu i år framförallt. Också viktigt med de erfarna spelarna, som en sån som Viktor Elm, behöver de ha tillbaka så fort som möjligt. Ja, då är det igång här den här kvällen i Kalmar. Det blir farligt mot Arokoyo. Och så kommer skottet i mål! Isak Magnusson 1-0 för Kalmar här i den 8:e minuten. Ja, det gav resultat med ett långt kast. Ja, men vi pratar just om det här, att de är duktiga här på de fasta situationerna och på de långa inkasten. Jag är helt säker att Hammarby har pratat om det. Man får aldrig glömma bort att det är klart att första duellen är viktig, men ännu viktigare är vad som händer efteråt. Paulinho får fram den till Tankovic. Här finns det utrymme. Jeppe Andersen skjuter. Oh, riktigt nära för Jeppe Andersen. Till Vidgren. Letar efter Ludvigsson som får ner den här nu till Tankovic. Ja, där är det Arakoy som får bort den. Så touchas det nu. Tankovic sticker igen där på djupet. Här är Tankovic. Och han lyfter den mot mål, men Arakoy är där. För Hammarby nu på väg in. Hägg Johansson är där. Och så kan det bli farligt. Katja Niklic. Katja Niklic får ta på den igen och där sitter målet, Paulinho! I första halvlekens slutsekunder så får Hammarby utdelning. Ja, vi pratade om det viktiga första målet, men frågan är om inte det här kommer bli ännu viktigare för matchen. Att gå in i halvtid istället med 1-1 för Hammarby kommer att betyda jättemycket. Romario tappar den där i sin tur. Här finns det utrymme nu för Katja Niklic. Tankovic. Tankovic. Arokoyo finns där. Igen. Ja, det där är riktigt bra. Vilken löser på hemma mot Elfsborg. Mycket folk Fällman i boxen. Boxen! Tankovic. Oh, det är en lurig boll där mot bortre. Blir inbytt. Kommer boll mot Ludvigsson. Oj, vad fint gjort. Och där sitter målet! Som betyder 2-1 till Hammarby. Jag skulle säga innan att jag tycker att Paulinho har haft alldeles för lite boll idag. Han är ju som bäst när han har bollen vid fötterna. Här fick han bollen vid fötterna och då visar han ju direkt att han är en klassspelare. Och vilket inspel han gör därifrån. Och också måste man ju berömma den där löpningen såklart, som är perfekt. In bakom ryggen på RK. Och den nicken kan vi inte klaga på. Söderström. Och så får Paulinho med sig den. Nu finns Tankovic i mitten. Katja Niklic skyndar dit också. Paulinho. Och så Bojanic. Bort därifrån Paulinho. Upp mot Ludvigsson som jagar. Och får den bollen med sig också. Ludvigsson går omkull här nu. Rött kort skulle jag gissa på. Och det är rött kort för Sebastian Ring. Hammarby ska göra ett byte här mot slutet om det ges tillfälle. Här är det farligt i mitten och det är Romario som får en jättemöjlighet att göra 2-2. Men nu utan poäng, för där är det slut och Hammarby vänder den här matchen efter underläge 1-0 och får med sig samtliga.